Jamina Roberts i det svenska målet lurar så Kenny Kova i friläge. Och jag gör basketblock där på, tar den på uppväg. Fantastiskt. Ja, vi behöver ingen målvakt. Vi kör med Jamina Roberts. Ja, men det är inte klokt. Nu har vi två räddningar i turneringen av den här extra spelaren. Första gången var det Johanna Alm och nu är det alltså Jamina Roberts, Sverige fullt lag igen. Ledning med 6.